Till hela Norge, från Tromsö i norr till Kristiansand i söder, kör vi över 100 direkttrailers i veckan. Kommer det med rikstäckande inrikesnät ger det oss alla möjligheter att lösa våra kunders transportbehov. Ja, vi har jobbat ihop i ungefär 4 år. Vad var det som gjorde att ni valde Colica på Norge? I upphandlingsunderlaget som vi skickade ut till ett 20-tal intressenter för att köra på Norgetrafiken så kan vi säga att Colica stack ut då genom att vara lösningsfokuserade väldigt så i sin beskrivning. Och man gav förslag på vår logistik då från CL här i Skara ut till varuhusen då på ett sätt som de andra inte gjorde. Mm. Så att det visade på framåtanda och dynamik då i ert sätt att arbeta då. Ni vill hjälpa oss att bli bättre och vi hjälper er att bli bättre. Så tillsammans så blir vi kostnadseffektiva på ett väldigt bra sätt. Från en uppstartsperiod då, där vi kände på varandra lite och där vi så att säga fick stämma i bäcken lite både fram och tillbaka så tycker jag det funkar jättebra nu. Och vi lär oss hela tiden för varje dag och vi blir duktiga för varje dag.